och sån förbannad lust att leva. Folk bara äter, dricker, sover och så dör de. Så föds det nya som också äter, dricker, sover. Och för att inte kvävas av tristessen så försöker de göra sitt liv lite mer spännande. Med vidrigt skvaller. Andrea har spelat bort pengar igen. Kortspel, vodka, processer. Och fruarna bedrar sina män. Och männen ljuger. Låtsas som att de inte ser, att de inte hör. Alltså! Jag måste iväg. Jag kommer för sent! Jag går inte in i huset, jag kommer aldrig göra det. Jag ber dig, vi måste flytta. Det finns inget bättre än Moskva i hela världen. Vi måste dit, Olga.